Säkert har du sett eller hört talas om handen. Jag tänker på The Thing i familjen Addams. I Trafikmagasinet så hade vi också vår egen hand som öppnade dörrar, som tryckte på knappar, som klämde och kände. Men vems var handen, undrar en del tittare. Ja, nu så här 25 år senare så ska vi ge handen ett ansikte. Handens ägare är Leif Nilsson som var inspelningsledare och också redigerade Trafikmagasinet under en herrans massa år. Och när vi behövde en hjälpande hand, ja då ställde Leif upp.